Hjärtligt välkommen till Sondagsända som inte är nu i 3 år. Så det är nog störst för jag knöt. Och det är ganska flera som inte ångan jag är till att det slängs det var störst. Och Ungdomsändan även är vändpunkt. Och så är det underämner för kvanta och det är det kvar är och vi får höra Monica Sharp kommentarslagare. Och så är det tar vi solsanger och tar vi negott spel och tar vi så lite. Och möter vi strängt. Det man helt säga det ens nu. Så håll fast. If you don't understand Faroese, there is translation, and you can get headsets in the hallway at the table in the corner when you come in to your left. Så får jag först starter. Och VS är ju här ganska nearby. När kommer in i huset så är det till högre. Och så är en gång där på det här är Röntgenvis och Gentvis och handikappvis. Och här kan du också hänga jackar upp. Och taskor och det som det där för har vi. Och så är det bönarum och reflektionsrum till Europea. Och det är det gånger upp trapporna där. Tror jag trappor på cirka 93 eller vad det är. Så 20. Och så är det den första hålen till vänster. Det är bönarum. Här kan du färra in och hvis du vill be samma vid omkron eller hvis du vill be själv eller bara sitta och inte vara samma först eller det. Så kan vi in här. Här är folk. Det är väldigt gott. Och så är det inte den nästa hålen men den tredje hålen. Här är reflektionsrum. Här kan du färra in och jag har själv in här men du kan få in här och teckna och skriva och jag vet inte vad kan man göra. Det är short, det är det spännande. Det är cirka det här som för att gänga för 20 kvalt. Så nu tar jag lever här så kommer Paula brevbön och så får jag spela spel. Ja, det var Paula. Jag ska bara brevbön. Gå god. Tack för att vi kunde samlas här på Testades ungdomsstövna. Jag bjuder mig vet jag talar om, sangar och bara för ötlom som hjälper till dessa stövna. Tack för att du döjar Golgata krosset och att du inte ännu kvar ska ta med frälsarna ut och bjöd. Jag bjuder om att vi ska komma nära till här och lära dig bidra känna hela kommande det. Amen. Hello. Hej! Välkommen till ungdomsstövna dit. Vi tycker Game Master kväll och morgon och lär kväll halvtid. Woo! Yeah! Okej. Jag var brisbia Uno och här kommer jag från vi bor här. Uno, tänker jag får ta bor här upp. Tack för det. Jag blir två fall kommer upp till det gids det vill jag ska välja. Och eller är det någon som tummer upp? Nej, helt inte. Så vi får jag blir Isak och Rebecca kommer upp. Woo! Handlever. Det som vi får spela är jag vet inte så det är du akkurat. Tjena. Vi ska ha det. Så börjar vi till att komma bort. Hand till här One. Woo! Ja, typ jag shot up. Ta för. Okej. Det som det skulle är det har en skal fast eller en bottle. Kan vi få kamera i? Och pressa på switcha. Och jag ska ju fast. Det som det skulle är kör jag så skuffdosan ner och i bottlarna latt. Men
Till där slår sig. Sudja, eller det är sudja med det gör. Ja? Och 8-3, hvis du kan video upp. Om det nära spelat Mario, så är det såna skillpattar, Koopas och det där. Tada Genka, hvis du tror play. Kvar för Assangen att det kommer. Ja. Och så. Så kvar för att det kommer Assangen så skulle det ja. Pappa, ja. Så bra. Kanske omlå, ja. Kom bara. Ja, nu. Nej. Kan jag bruka händerna eller så. Det är gott är det att man det var ju piaten då. Pappa. Ja, okej. Jag kan tajma ja. Vi och låta inte se stopp. Så ska jag skicka. Så kör vi det 3. 3. Ja. 3, 2, 1, nu. Rebecca? Isak! Shit! Det går taktik som Isak här, men det är alltid inte lyckas så väl. Så det kommer ju sant nu. Klar, det kommer nu. Nej, det kommer inte. My bad. Alltså, Rebecca? Isak, det går inte så att Isak. Ja, gå. Isak? Ja? Mr. Sanchin? Nej. Bro. Nu? Ja, sen fortöljer jag väldigt gott. Pappa. Pappa. Ja, tromsvallaren. Ikke? Pappa. Så. Klar for det? Og så. Klar? Ja, og sagt du. Så går jeg tutje, nutje, 8, 6, 5, 4, 3, 2, off. Woo! Så går det av. Så vidare kommer vinnaren nu. Halvt det var nog så obvious. Rebecca Wall. Haha, tack för mig. Kan höra om det går jag för att vi får. Detta vill annars på hvis du vill ha att han har. Hallå, hej. Ja, det var nog stått lite. Jag har inte nog ringt. Ja. Det som vi är nu, det är att vi får ha en vitsbord från Mike. Men Mike är inte så vi får söka video av honom. Här som han är en vitsbord. Och så kommer Salomon upp av Sinjadlakon, solsang. Och ja, så för att höra tal från Monica Sharp. Och det är även kvar är. Och ja, så hade ju det var till Mike. Gick vi Odensjökla nu. Det gör det i Sustar. September månad. Så som nu är så är jag i Danmark och läser. Och jag läste elektronikingeniör. Och jag damm då jag vet. Nu, jag ska ha vittnesbord för Tico. Så det som jag har huxat om till är att finna ut vad du ska kalla eller kallar till. Tui ofta är det jag ringt att finna ut akkurat vad det är du ska kalla till. Eller kallar till.
Og som utgangspunkt så halte jeg bare for grøysen fra hvordan jeg kom hertil som jeg jo det. Og hvordan har jeg lagt meg her. Men jeg var i Färjön så var det sånt tillfället det blev sånt en med ringte till mig och spurte om jag hotade läsa till elektronik elektronikteknik. Och det är så och jag blev så liver vi har läst elektronikteknik. Och för 2 månader sedan. I oktober för 2 månader sedan. Och det är helt roligt stort lite. Men jag fann det att det är nog så väl elektronik. Och jag tomta för banka väl. Och jag fann också att jag kunde vittna 4 människor i jakten till. Jag vet inte om folk minnas det, men jag har ju med en annan vi flyttar på i Klagsvik till Heje som är elektronik med någon drömjobb. Och så är det också bara ut i arbetslivet här man har en chans till att vara vittne. Och tar pengarna till tjänar för kan du också välja att sätta in i rutsch eller gods rutschat. Så tutschen öjer så sjön jag färd inne. Men hvis du eller lägger en kalciato så kan jag också en gava. Tuschel så bestämmer jag mig till att läsa vidare till elektronik. Det är tomt, ja, tomt ju av elektronik och tomt väl det hela. Stort till min gör. Så jag får ner i september så där för att läsa till ingenjör. Så är det kvad jag måste kalla akkurat. Akkurat nu switch det som att jag ska vittna för folk som är akademisk. De har en tendens till, hvis du ikke øyner en akademiker, så lukker det seg ned. De vil ikke slås dette. Du er ikke på samme støy. Hvordan tar jeg om? Du skiller det ikke. Du er relevant et eller annet. Du er et år vi er ikke lønnig. Så ja, tar jag så det blir så nemmare till mer att släppa vittna för akademiker. Du blir själv och är själv via blöda till. Så till att jag mötte ju med en annan och i Sönderborg där jag läst till elektronikteknik vet som min stödja vi har. Jag tog en rumliga elektronik. Och det var faktiskt inte några review om vad bäst flotchen till. Ta säger närmare och ena för vi läraren och närmare säger alltså alla kristna människor de är så plankedom när huset på jag härskar också härstat för det. Så också hin närmare att som hukte på mig. 99% ämne. Och det är ju hvis du kan prestera akademiskt så kommer du också stämpla det som bortan och så bara vi till att vara stämplat det bortan. Se att det är som du säger i bort. Du hvis du är en rationell personer, lågstangent personer, tar ejon, intellektuella personer, tar ejon, så må du ta det seriöst. Jag anser att det är du säger. Du går vi att det syns. Det är så det som jag har sett mig för och det kom ner i det är att klara mig så väl akademiskt som vi kan så är det när vi teaching seriöst det är viktigt för människan. Så är det att det inte är bara satt som man kan bort så stannar jag viktigt för det. Det är en akademisk kvar som jag har tendens att han med. Och så är det här bara. Men det som är kallt. Och det kan vara så där imst. Vad kallar till?
Och det är ganska ett ontarligt kalla jag. Men det är bra. Vad mycket kallar. Tryck kall kan vara ju. Och det kallar till att spela fotboll. Ettla över vittne här. Ettla till kallar då rojar. Tjäna några pengar och geva några pengar av pengarna in i rutschgods. Det kan vara snarare. Det är också en lag till att spela. Vi går trutsch. Det sjukrasister och taga det av dodjan människan. Det kan också vara kallt. Alla pedagog och alla botten upp. Alltså, det är ju inte för äldre men alltså passa dig och kör och men det är inte gott ut det. Och sen lärare för att vittne här. Det var väldigt avgjort. Så det är ju några som vi allt minst skolaläraren tror. Så det just inte är akkurat att din lagkloter ska vara för exempel att fara till Afrika. Att vara trupor här, att fara till Filippinerna eller långt annanstans. Vara trupor. Det är några ting som för att få tackat till. Det är skofär. Men ikke de fleste fer ikke her. Tar løykloter er ikke her. Tar løykloter også annet, tar kattler også annet. Munnen for er kattler også noe annet. Munnen for er det vittne til akademikere. Hernast, det mest logiske veveren vil det så være som fortsett ved vittne, men tjener nekva penger, så gjør det en rutschgods. Det er at en ingeniør elektronikingeniörer ser har en tendens till att tjäna rum. Så det kunde vara en logs väver nu men i vet kan man kalla det i framtiden. Det var god som bara vittna eller visa mig. Jag kom här till. Så jag ska läsa ett vers just nu. Det är Kolosserbrevet 3, säger jag. Allt som till gera i året eller verset, gera det allt och i namnet Herrans Jesus är. Tackande gode, fäger i honom. Det mest i ösnen ett eller annat sted. Jag har sagt att det är det först i hållt vi. Och det tog en början samla skatter upp i himlen. Det är alltid nytt här för färs. Det är inte ärligt. Och jag kände också i mig själv om att det är ofta färre ganska mycket av det. Och det är skott. Och som han säger i sanningen är det ger han säger i början att det kommer till år som är att utgöra sig. Så gör det inte det som är bä om. Det är väldigt gott och det. Ofta så kommer jag till det här stövna att det blir till god att få mig rättare loj och så där. Men så ändå vi börjar göra mitt äkna. Men och då är det så viktigt att vi gör det som god säger att det han blir också att täcka krossen uppdagligen. Och jag har också en själv. Det är så redan mer gackligt för oss. Så initiativ för att göra det.
Och så sangen han hjälper oss mer att minnas det att hur ska jag lärt god styra mitt liv. Så jag hoppas att de får en gång på körs ner och det blir det att jag lära god styra det kan liv och rättare kaos. Så ja, det kommer sangen. Yes. Words like I surrender. Didn't do what I would pray. My life watching the weather. Wasting time on chasing fate. With the life I've been designing. Waiting around for my breakthrough. But I'm not pleased to decide me. Stay love me like you do. I give you my all. I give you my all. 'Cause I'm not running anymore. No. I give you my all. I'm giving you all of me, all of me. No. I give you my all. 'Cause I'm not running anymore. No, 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 no. I give you my all. I'm giving you all of me, all of me. All from you set my heart. I'm coming on back to surrender. Show me where to start. Yeah, live the life I've been designing. 'Cause you show me this in you. What I had was less exciting. Please love me like you do. I give you my all. Yeah. I give you my all. 'Cause I'm not running anymore. No. I give you my all. All of me. No. I give you my all. 'Cause I'm not running anymore. No, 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 no. Give you my all. All of me, all of me. Why would I make plans? Push away your hand, and when I can stand. Your pen is my choice. I can hear your noise, and I can hear your voice. But I don't wanna run. And I don't want control, no, no. And I don't wanna run. And I don't want control, no, no, no. I gave you my all. I give you my all, yeah. 'Cause I'm not running anymore. No, I give you my all. I'm giving you all of me. No, I give you my all. Yeah, 'cause I'm not running anymore. No, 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 no. I give you my all. I'm giving you all of me. Tack för det.
Yes, ordentlig godt å høre fra meg, og takk for utsporen. Og takk for Sanji sammen. Vi får tenke at vår Sanji er Monica Chigatella. Takk først til vår høyde engineer. Down
kväll. Her alltid ordentlig dåligt å være. Og det simpelthen så dåligt att komma in här och jag snäcks det där just på sjur. Bäj det som man hörer och det som man ser. Tack för sanchen. Jag hör också väl till att träna musikerna och Salomon och de som spalte. Otroligt dåligt att höra. Och vi var Pia och Janne och här är ett bönarum och reflektionsrum och det är hjärtligt välkommen. Här är det dåligt att komma in. Här hänger vers och så är det som man kan föra in här hvis man har bruk för förbön eller man har bruk för att också några ting och jag någon så det vill ordentligt anfalla oss. Men jag har också fyllt via nät någon och sen där och säga så gillar och snäckt det just på sjur och så väl till lust och så hjärtligt tack för det och jag tycker det är verkligen rösk och förmyndarlig. Och jag vill gärna när det hör vi att bjuda till alla välkommen. Ganska sälja tid som inte vanliga komma här eller som är för örnsamkomman. Jag hoppas att det följer att det kan ordentligt väl till det är hjärtligt välkommen. Och jag hoppas att de får få ett ordentligt gott vikskift samman och att främst att de får få ordentligt på sjur antalliga. Men inte bara det. Jag hoppas också att de får, eller inte bara, men först och främst att de får en på sjur antalliga, men också att de får att hon hade gått samman. Och att vara god vid hver annan och sucha hver annan och tacka det knä och väla och kvarnör. Det som jag ska ta som det är kvar är du. Att av det hörs ofta. Kvar är du. Det är en så öliga vanliga spårningar att få ganska särliga vanliga här i färgen till åkken. Det jag vet är färger så lite och det möter omkring skulle lycka placera dig. Lycka finna till och kan vi känna på en felaxnämnare vi tar okej så du är så ner en eller annan och så är det vi främlingar eller syster till en Tjeckoslovak samman måste man eller också men är det som vi är passar det är det och kanske så spyr till det kan själva vi först för är eller kanske att det inte gör det bönlöjes, men jag råknar vi, jag är också säker på att det har också en sån känsla av varje tid är. Och den känslan som tid har, hon kommer från ödlom mövligen. Allt som vi har upplevt genom livet, är tillvida, eller bevurst, och otillvida, alltså obevurst. Men det som hever allt att säga, det är kvann vidlät att säga. För vi där. Alltså det känner sövna om äventyret jag har sett Andersen om den grymma Elling om den misshatta Donnungen. Det så han bärde allt och lusta i ett tajmon som han växte upp samman med så var han allt sitt liv en kixa donna. Men de som var runt om han de visste inte bättre. Han lusta i till bättre ett tajmon som var utanför som fortalte honom att han var en svän. Alltså vi skulle anse efter kvar vi lusta efter. Tog att svära det är ofta inte att finna i mitten av oss själva men det är utanför oss. Svära är att finna kvar vi är att finna till honom som har skapat oss. Och det är något som är allt mer att ta sig om i kväll. Och jag har ju fortällt det eller fortällt det om en söve som ständer i Sötne Samuelsbok, kapitel 9. Och det är om man som har en kärliga mynd av hur han var. Men som upplevde en bröjting och livnån sig. Och faktiskt, det enda sövan fyller inte i Bibeln, det är bara en kapitel. Men det är faktiskt så jävla pen söva. Jag vet inte om man ska säga man har en unklings, men det heter ödelfören hålls där uppe i kammar. En av dem goda. Och i en 15-20 år så hejs ner med avren här på han är kräckvasse från myndelöknon. Familjen till honom var blivit mera eller mindre utrota. Det började annars ordentligt väl till honom. När han var lojtel så manklade honom inte. Tog Abbe hans herra var konger. Kanske minns han inte togna som smadronker så ölja väl.
tøyene er en til ringeste hente i livet til honom. Jeg husker mer at han minnes foreldrene til seg. Vi leser ikke om mammene, men vi leser nok snakk om papan. Papan var ølige fitter, og så leser vi også nek om, kanskje han myntes vimmannen til pappa som var ølige muskalsker, og som platt å spela for appa hans her kongen. Det ringte å være appa noen, og det var det vi først. Og kanskje myntes han også i appen, om det var ganske svaklig. Jeg vet ikke, men jeg råkner helt sikkert vi at han minnes dagen da han var 5 år gammel, da løyvet ikke honom brøttest, purast. Landet var i krutje, og papi hans her og appi hans her var i vujvøtlen, og så hendte det rævlig som kan hende at man er krutje, at man kan tapa og tar tappte, og begge appen og papen ble dryppner. Og hendan dagen så enda jeg sorglesa tilværen kjam og Fibuset. Og i øtlun roløyga noen den dagen, så flydde arbeidskonan vi honom. Og til etnaist henne å slippe borster vi mot Fibuset. Men ålokkan var at hei, utøy hun flydde, arbeidskonan flydde vi mot Fibuset og i fauningen, så datt hun i trappen og Mefiboset, og hun miste Mefiboset, og Mefiboset fikk stående skia av hentingene. Fra tog det noen så fikk han ikke gynnke, men han ble lemmen og bav om foten 5 år gammel. Allerhelst hei han bo i Låtebar, så igjen i hendene dagen, lengt vekk fra det gode løvnen i Jerusalem. Og selv om han hei konga litt blå i Akronon, så åtte han ikke langer, ikke så mye som sin egne hus, men han bor ikke en øre manne, en mann som er et maker. Og dette var lengt vekk fra Jerusalem, vestanfor Jordan, lengt ute av Bølanden, og navnet av bygdene som han bor i er et øye. Ikke som øye til åkken, Estrøtene, men øye, her som det mester låtebar, det mester øye, det mester, altså at alt øyemørsk, at alt var lagt i øye, ikke trøfst her på en. Og det kom nok ikke av ången, at han får akkurat her til å så øyes det. Men vi vet ikke hvor han bor her, men vi kunne gi dere til det. Kanskje hei han ikke er av møveløyger enn at livet er velvilt fra øren til nå er han lemen, og han har mist alle åknene som han sier ryka familie heie, 4 hei og 8, og eller kanskje var han i som stenon, 8 stenon, Låtebar, til han følte seg høytan, og her var øye godt å krekva seg. Det er ikke løye ui hvis han helst at han var i luststand. Vi vet hva konger ta i tøyene gjør det vi frafærende kongerfamilier, nemlig at utrota det, og det var også det som de gjør det. Og det er ikke løye ui at kanskje han har følt seg høytan. Men jeg kan si at hvis Mefiboset har kjent kongen i Jerusalem, så har han ikke hukset så. Ofta så hukser vi akkurat pura skraltømt, og så får vi det trykva det. Og det er ikke lykke mye hva vi hukser, så hvis vi trykva under liggen, så får det stjæle det sanne livet fra oss. Myndelig så kan man si at det, så får vi det at råttnast og Låtebar en heldre enn livet til gode livet i Jerusalem. Bare tog jeg vet her var en fullkomlig skøyva mynd av tog høyla. Men etter, hvis jeg skal fære etter til søvna, til Mefiboset, så en dag så benkar jeg dittnar og i Låtebar. Etter en 15-20 år at han får det. Og utenfor så standa kongsens menn, og jeg gitt at Mefiboset, altså, da han sa kongsens menn, at hjertet reik opp i halsen, til nå var gøymesteie, han har krekva seg opp det. Men han hei til bedre enn ikke øktest. Sannlig ikke vær at i en slott i Jerusalem var en gauer konger som ville Mefiboset alt det beste. Og hese søvnene leser vi. Og jeg vil ho at lese fra første verset, i 17. Samuelsbok, vers kapittel 9. Ja.
til å søye 304. David sier, mannen nærker være etter av huset Sauls, så jeg får vurst honom miskunn for Jonathans skuld. Nå hei hus Sauls og en tjenere og i Atsipa. Han fikk på å komme til David, og konkurren sier vi han, du Sipa? Han svarer, ja, til tjenertøyen. Konkurren spurte, det ikke anker etter av huset Sauls, så jeg kunne vurst honom miskunn Guds. Sipa svarer, ein sonur Jonathan lever enn. Han lämen och bakom foton. Jo, ein lamnen och Fibeset. Jag vill vara av att det som är här Sipa säger, det är inte så lös. Jo, det är gott nog en efter, men han snägg värd. Enskan så hör man ett uttryck som säger jumping to conclusions. Och det mesta man kommer till en nyerstöve utan att ha snägg ut och hoppas att det är det som jag gör på nu. Men grunden till att jag håller det att det är det som ligger i utsökna Sipa är att det viskar för mig som om allt omkvarve runt om och Fibeset har jag finns att huxa ordentliga lite om sig själva. Och så vi läser nu efter från vers 4. Ta spurte konkurren, hver han? Sipa svarer, han i huset Makers, son Amiels og i Lodebar. David sendte nu bo etter honom til husmakers, son Amiels og i Lodebar. Ta i som Fibeset, soner Jonathan, son Saul, kom inn til David, kastet han seg ned anletsort og bøkte seg. David sier, Fibeset. Han svarer, ja, her tjenertøyen. David sier vi han, øttast ikke. Jeg skal vise til miskunn for Jonathans feiers tunnskuld, og lete det få atter alle hjørene og i feiertøyen Saul 8. Og du skal alltid eta vi bormot. Ta kastet han seg ned og sier, fader tjenertøyen, at du venter til en deian hund som med. At det øyla penta, som David gjør. Og det her kommer vi etter til. Men hver var det som fikk Fibeset å kalla seg sjølvan for en deian hund? Vi har hørt at de rundt om han, som fikk han å føle seg så lite verden, eller var det at han sier ved seg sjølvan, det et ønsk. Jeg kan ikke, jeg doer ikke. Eller var det kanskje bare skammen av at han hørte til en familie som har mist alle åkner og alle tiggen. Nå var det knappt slett iverhøver ikke cool. Jeg sier at man var Abbasson og Saul, og man ville heldig kanskje gå med det. Det virker som, hvordan så som at skammen fylte ordentlig negv i hans her liv. Og det gjør navnet han var kattlet over øsene til Fibeset, det mest faktisk skammer til alle. Kanskje skammen fylte livet til Fibeset. Kanskje var det tog han kattlet seg en deian hund. Kanskje var det skammen som gjør det at Fibeset krekveis i bortstrøen noen sted. Og vi vet hva det at det var skam av omkron, hvis vi er ærlige ved oss selv. Kanskje har vi skam av tog vi halta vid Kanskje har vi skam av hvordan vi suttet ut, det alt smyrslige ferie av. Kanskje har vi skam av å føle oss missetne. Kanskje det de tingene som kiksa til oss, som vi leta definere oss. Vi dømer oss sjølve. Vi krever ofte urymelige negv av oss sjølve. Og kanskje gjør omkvarvet til øysene rundt om oss. Myndene som vi sutter av Instagram, perfekte livene som vi sutter av sosiale mediene. Men sannløgene
at det kiksar tja okkon ödlon av å. Øysne tja taimon som alt virkar perfekt tja. Og det ikke møyra enn det Og en missetna rønd tja okkon bare en missetna rønd og ikke nega som gjør okkon til virusleser, deier, hundar eller hva det skal være. Hei må Fiboset doa at sæse sjolvan jøgnen egene av konge, så hei han nok hilde nega anna om seg sjolvan. Og jeg får lese vers 6 om at fra lorsta. David sier vi han, øktast ikke. Jeg skal vise der miskunn for Jonathans feiers til skuld, og leta det få atter atla gjørena og i feier til en saul 8. Og du skal alt du eta vi bor mot. David, han sa ongan dejan hund hendan dagen, ta må Fiboset stå framme for honom. Eller rettere, han må Fiboset kasta seg nere anledde for David. Nei, David, han sa en mann, han sa son Jonathan, som han elskar. Akkurat som God ser Jesus, ta han hykker at okkur. Og David, han sa øysene at Mefiboset var benjen. Han sier øktast ikke. Og han ber han slappe av. Ikke øktast, slappe av. God ser øysene hvordan vi ødel heva da. Han møter okkon akkurat her som vi Han skiler okkar et kjensleløyv. Sjølvan det gjør han til. Han er sjølver giv i okkon da. Og ta til jeg kommer på plass, så sier David vi må få på sett at han skal få alle hjørne atter som familjen har mist. Og ta hver gjør lik vi rydstømme. Men David sier 8-3. Han kunde ikke gjøre om å få på sett pappa som Jonathan atter som var deier. Men David bjør i hon en sess og mittelen sånne ekne bøten. Det ikke pent? Ikke bare øynefer, men kvante resten av løyven. Han skulle äta vid borkongsens kvante. Han blev en kongasåner. Og hatt han var vært ordentlig kolvelstande til Mefiboset. Å få et plass som en kongasåner vid bordet til David. Jeg har en vikkene og en applaud og junklene her som vi tar vært tro på her i Filippinene. Hun øyde noe reima. Da hun var smadjenta, så gjør hun sjuk, og hun fikk en sjuk som gjør det at hun ble lammen. Folkene her på en, de øya lydde møyre enn de genga øy, og de vite øll hva det å være svenker daglige. Og når Reima var han ikke undantag. Hun vier maks 30, kanskje 35 kilo, og vi jangamler. Bretje hun gjør at hun får ikke rørst seg. Og det en ringlakna til ødlån at heva å være lemmen og ikke få rørse. Og så kunne de bare umynda deg om hvordan det og ha sånn omstående som hun i. Atlandagen, hun hever ikke en gang en sång, så ligger hun en måtte av gulvene, og en avtattere bambushytt. Og hun klarer ikke selv, hun klarer ganske lydsindra flytta, lydsindra armene, men hun får ikke flotse. Hun klarer ikke en gang å flytta seg under rektroppen og i avtatta tætsjen, som leka, rørtatta tætsjen. Gamla mamma henne, hun passar henne, men hun har sånn noe annet gjøre, så ofte så ligger bare noe reime her selv, ensamhet atlandagen. Og ikke vinter jeg et eller annet sort i hyttene til mist. Hun ligger bare inne her. Jeg har kjent henne og i flere jeg visste at hun noe reima. Så at alle bygderfalskene, det kallet henne for Ola. Og det gjør det også. Det helt det var navnet til henne. Det var ikke for en dotte stammemalle ordentlig vel. At det skilte til at Ola merker spilt. Og faktisk var et eknevne. Så man kører og gjør glas og kører også og gjør det som fører ved søgene, og så sier man Ola spilt. Også det gav en stakkars magenta.
Først ble hun lammen, og så miste hun øsne sitt navn, og var råkna for det å være spilt. Om Ola lat falskene i bygdene sier seg hva hun verdt, så det akkurat ikke 0. Men det gjør hun ikke. Noreima, hun en av de mest brennande, tryggvande personer som jeg kjenner. Hun elskar att synja och vittna om Jesus. Och hon snackar ordentligt om himmelen. Först mötes här som hon så vittnar hon. Hon fyller sig vid året Guds dagliga och leder Gud fortälja henne vad hon värd. Och själv om hon bor några få metrar här som sälaren fra. Och hon har funnit en ruttelstål som gave. Så det väl så alltid att hon släpper att möta ut och att ingen som kan färra vid henne som tömmer att hjälpa henne. Och där så plejer jag att lyfta henne upp och köra en rullstånd skyllarna över. Men det är inte alltid att det är. Men nu Reima leder Jesus se så här vad hon värd. Och hon kviler ut och jag gläder mig en dag att så att han har fullföra prysande Jesus hemma tja honom. Det som David gjorde med 4 minner och synder om det som god till vi gjort för Noreime och för mig och åkken öll som tryggva. Det som god till vi gjort bara så jävla nekva för större än det som David gjorde. David sände sina män. Han får och löjta efter Mofiboset. God kom ösne att löjta efter åkken. Han sendte åkken sin egna son, ikke bare å finne åkken, men også å vinne åkken evigt liv. Mofiboset levde kanskje et fatakslitt og kjærligt liv, og i øyemørsene og i låtebar. Støvann til åkken utan god nekva for verre enn det. Vi fortapt utan han, og det merker at vi mist, vi dottna skjegg av myon havet, og det ikke som vi själva kunde göra för att bjärka och. Vi är en vänlösare stöve utan god. Och att de mötte tog så var Löjvich och i Låteberg till röjna luxus. Men allt bröttes kam och Fiboset. Han kom till Jerusalem till David kong och efter en luttlare löte så var han adopterad av David och var östne bliven en rykor med av. Ta vi tacka och mötte Jesus så vill vi böttengods och arvingar till honom. Det störst. Och det hett till mer och till nekvånöron som sitter här. Och han bjöar okon ötlån till. Och det det som evangeliet Det god bjöar okon nekmöjra än det som David kunde bjöa Mofiboset. God så öliga nekk mäktigare och bättre än David var. Och det bara en vojk mynd av tog. Och i grunden kan det inte samma lycknast. Det som han bjöar okon det himmelen för i helvete. Och kan det vara en större bröjting än det. David bjöar Mofiboset av sin rujtjedöme som var avmarska. God bjöar okon rujtjedöme fra sig som oavmarska och av nekv bättre slä än det som David gav Mofiboset. David, han kunde bara bjöa honom tymlig ting, gör ökner och såret, och bara det som kunde vara och i öjna tog. God bjöar okon det som evigt och som ångande bröjtast och som vi ångande kunde missa och som vi kunde taga vi okon in i dejan där vi färre härifrån. Men det åkare ägna väl. Mofiboset kunde sagt vid tjänaren till konget att det kommit till hans herra. Eller David bjöd en sess vid bordet så här han kunde sagt nej, jag vill hellre åter till Låteberg, jag vill hellre bygga här. Han kunde sagt att han tror faktiskt inte på att David vill till honom så väl. Och att det var bättre bara vara här på inte Låteberg. Men det vill öliga syrkligt om det var så. Och det en mer syrkligt att vi säger nej tack till det som God bjöd okon. David kunde göra tillvärna till Mofiboset och sin lättare och bättre. Det God bjöd okon så nekva för mera än det.
Han bjóar okkon et evigt liv som langt byrja til vi kommer til trygg av Jesus. Men selv om Mephiboset sier at vi bor kongsens, så var han en lämen og fikk ikke tidlig seg av hjørnet som han er i finch. David, han ber Siba, og han sier at han seg av bøndaløn og fire Mephiboset. Og det har vi hva til å legge merke til, og det er nemlig ordentlig pent. God hjelper øsne sønnen bøttene. Vi tog som vi ikke klarer. God for å hjelpe oss vi tog som vi ikke klarer. Enten av bråten noen som vi leser her på at og øtlo i huset Siba var tænare Mephiboset. Sjølvor bo Mephiboset i Jerusalem, tog han at alltid vi bor kongsens, og så stender og han var lammen og bav om foton. Altså søgnas i årene, de taler ordentlig størst til min til jeg har fyrt det her. At han at alltid vi bor kongsens, og han var lammen og bav om foton. At eta vi bor kongsens og være lammen og bav om foton ikke en motsetning. Og jeg halte at jeg kan minne okkona at livet ikke alltid perfekt. At livet ordentlig godt, øysene, høyast det ikke perfekt. Og vi først så henter ringting og i livet noen. Øysene ting som vi slett unga averskan heva av. Som kommer Mephiboset, ta arbeidskonan, mister han i trappen om. Og tar man stender midt ut i tropla, så det ordentlig nemt å føle at man drukner. Og flere av oss kanskje her. Kanskje ødel, har prøvet det. Jeg vil helt notan for det. Jeg vil happe over. Onker er ganske rønt. Jeg har mist onkeren som stender og noen ølja ned. Ganske onkeren i familiene. Og flere av de kunne ha opplevd ganske foreldrene i ferden fra hver nøren. Og flere av dere har kanskje opplevd bare kjent dere svikten. Onker er ganske vært misbrukter, og listen ølja lenger. Og jeg har vi øyne vært i støvån, her alt til å se kåla svart ut til meg. Jeg har opplevd å miste, jeg tror jeg er gammelt bad. Og da tropla pastor av å være menneske. Og jeg er noen høyme som fattelen og synd, men det mester ikke, jeg vet ikke å elske og jeg vet ikke dyrabør. Etla god til å miste kontroll. Det hever han ikke. Og det at man opplever at man drukner, at man kan oppleve å være bjergaver. Og kan føle at det evig og armer teka om seg. Mephiboset var akkurat lukka dyrabærer, at han gjør det slemmen, som han var æren han datt. Og vi lemmen, mentally att tala. Och på andra mata. Och utan att göra det till något gott, att lojing i hemmen, det inte gott. Men det som det goda vitt, det att vi vet våg att vi löjta till hans herre. Och det det penaste som till, att vi vill löjta till Jesus. Det det vackraste som till, och i livet någon tar människor komma till Jesus. Og en dag så får det troplaver i steg til åkken. Men det verer ikke før vi kommer hjem til hans herre. Og til det vi kommer hjem til hans herre, at han får torska først her. Ikke før. Og jeg vet, jeg må Mephiboset være dyrabærer og egen kongsens. Men jeg vet ikke hvordan han følte seg. Det ikke hvordan han følte seg alltid så dyrabærer. Kanskje følte han seg kiksa igjen ved først. Han kom ganske haltande av høtjen inn i kongsødlene. Eller kanskje onkel kom berande ved honom, jeg vet ikke. Men det var ikke sannløgjen om han fyrt det. Men det var bare en kjensla.
Och vi känner vi känner så känslorna av føla och kicksaje. Ankra ganska dumpa var till ankra rand att leva finns ju värre karaktär än han attlaje. Men det ger inte vi hur så dyra vid Man dumpar till en rand, men man dumpar inte som människa. Vi fettlar vi först vid som tryckvande och det har vi att pröva. Och vi fördömer oss själva, men det ger inte vi kvar vid värt. Ikke tog jeg synden ikke ljød, og vi kunne spela ved henne. Det må vi ikke. Vi har holdt oss lekk fra synd, og jeg god hater synd, og øsne tog jeg til for ytla vi oss. Synd for ytla, alt tog ytla vi oss. Men ta og vi fatla, så må vi vänta vid till hans herre, og han for å fyrtjøve oss. Men det passar øsne at han elsker det, akkurat lykkende Aron, du fettler som at han. Oavhengigt hva du gjørst, du er avhengigt for han og han kærløg. Kjensler og sannløg kvørsut, og vi må anse etter, jeg vet ikke fløtjast og liknån til det avvarskar hvordan vi lever okkara liv. Satan kan ikke gjøre vi som tryggva godsbøtt, men i halte, jeg visste ikke i at en strategi til honom å få oss, jeg føler oss og brukelig, jeg føler oss skiten, nu kjørte jeg oss bort, sørste vikskiftet, jeg føler meg skitnan, jeg føler meg avverdian, og så leis at Satan, strategien til honom han fer oss ikke at tåre at åpne munnen og være vittne for Jesus, og ta etnast ølige vel til honom, og ikke lov honom gjøre det. Det er sørgelig at godsbøtt lever som om at vi ikke det. Hvor sannlagen om det? Hvor du? Du virka vår og medelig underfull, leser vi til Salma 193. Du virka i meg med ordløy, jeg tar ikke der at jeg virka vår så medelig underfull. Underfull verktøyene, det var et salmon til fullnær. Vi ikke tilfeldig, ikke av oss. Fullkomne skaparen hever skapt det, akkurat som han vil hava det, vi en oppgave til tøyen. Akkurat som vi hørte Mike og Janne, hans oppgave. Oppgaver imeskar. Vi tar det kvart øyla pent, vi har lest 2 vers og Isaias 3, den kjenteste kapitlen om Bibelen profeti om Jesus, som var langt profetera 600 år han kom. Men de sørste versene her, 2 de sørste vers, 11 og 12. Så 634, ja. Her stender hva Jesus yngste seg fra gode, da han offret seg selv av krossen. Og hva han fikk? Hva var gaven? Jesus fikk en gave at han offret seg selv for oss. Og for jeg leser da, vers 11, at du fyrer sal hans har haft møye, skal han få suttja det som han mettast av, her vi at de kjenner han, skal han rettvise tjenere mun, rettvise gjøre mång. Skal han få suttja det som han mettast av, til okkon han mettast av. Han som bär misstyr torra, tog jeg skal gjeva honom inn i mång og lod, til okkon, til vi som gavan, som Jesus fikk, og sterskare skal han få som fång. At det fyrir at han tømte salsynna til deian og var rokna vorm til en brottsmenn. Han som tog bär syndmänkra og bär for brottsmannen. God gav Jesus okkon som tryggva av han. Vid og gavan, så dorst du kjøpt. Vid det som Jesus allermest vil de heva. Okkon som mengan føler okkon kikseie, okkon som ikke perfekt, okkon som ofta halda lyti om okkon sjolve, og lyti om kvann annan. Okkon som faktisk ofta øyla egoistisk og kanskje til tøyer bøynløs eurøyn. Okkon syndarar som komner til hansara, og det sier og synder om hva du verdur, hva vi verd, og du dyra bør og dyra bærer for honom. Så låt han som utanför, låt han som skapte det definera det. Låt det vara han.
som ger det til en likes og i løven. Liv til løven som han sier er godt for det, og han vet, og han vil det til bästa. Han er selv skapt det, akkurat som han vil hava at du skal være. Og dette er ordentlig viktig. Dette er det som to erst. Hans er morsdaraversk. Ikke røyne å være lukket som noen andre. Vær originaler, det er ofte negativt, men det er alternativ er man er kopi. Vær akkurat som to erst. God til å skapt det, og en særlig atlan akkurat til togjen. Og jeg får ta et vers som stender her, som vi får ta ui at det leier den. Hvor er du? Jeremias 8:5. For å lese det verset. Æren er mynda i til og i maur løyve, kjente jeg til. Æren du komst ur maur fengje, halga jeg til profet tjauana sette jeg til. God atlar ikke det samme vi til som han atlar vi Jeremias. Men han atlar okkur godt. Og det visste han langt i æren to bless to. Ta to bless frelst eller frelster, så bless du baden tja gode. God brukar en rikvi av imuskon innelegen åren til å lyse okkara samband ved han. Han kallar okkon, han sier at Jesus blev okkara bodje, og at vi er syskjen og i herranon. Vi er øysne, han brukar øysne myndene som en broer, vi er broer hans herra. Og en affær kommer han å ta okkon hjem til sin. Han kallar okkon øysne viner, en rikva av åren som lyser dette sambandet. Sånn i husfolk. Og hatta er nekva for større enn tam og Fiboset slapp at sitta vid bor kongsens. Det er ikke utroligt. Og hatta er nega av tog som vi øya i Kristus. God til vi atleit okkon og gjørst okkon til arvingar tja ser. Vi som fyrir var futsjendar. Han kallar okkon fyrir sånn tempel. Jeg vet ikke hva du huksar til at du hører det til tempel. Vi fortsatt en mynd i okkar høtte, men de første kristne visste ordentlig vel hva det mestjer. Tempelet stod midt i Jerusalem, størst og vekkurst, og det var her som Gud møtte sånn følge. Vi er tempel. Han kallar okkon så tempel. Det er her som Gud folk kunne møte Gud, da de møter okkon. Forstår dere hvordan størst her er? Han bor i okkon, at andre mennesker kunne komme i samband med Gud og tjøknen okkon. Så størst er det et kall. Peter sier i sine 4 brev i kapittel 2, vi er utvalgt at kongelige prestaskaper, høyl og tjau, og når folk, for at de skulle kunnskjøre dikter hans herre, som kattlet i tikkene ur myskren inn i underfotla ljøs ut. Så god til å give oss ødlån og en helt særlig rolle. Og til vi som slipper å kunnskjøre dikter gods. Han har vært valgt sånne folk å fortelle øren om seg, helter enn til dømes ønklaner. Og gamla det som ikke særlig, men i Bibelen så ikke vi at han av og sender ønklar å hjelpe og ørende for seg. Og det gjør han også enn, men nå er det oftast sånne bøtten han brukar. Okkon. Også der er god tåsar vi til og sender til ørende for seg. Så når vi hever til opp. Jeg har opplevd det, og det var de sikkert øysene. Men ofta så vet man ikke gang ut i at det er det som man gjør. At god løyer okkon, og ångte ser man det attana, og ångte ser man det ikke. God elskar okkon, og han ikke å bruke okkon at elska ånder vi tog kærløyene som han elskar okkon. Og hatta er ordentlig størst. Og hatta suttja vi døysene i søvne om David og Mofiboset. David yngste er vise Mofibosets miskun gods. Tog at David langt kjente god. Og visste hvor han var i Guds eion, og hvor Mofiboset var i Guds eion. Vi kunne djeva til våre som vi tar finnes. Det er så helt av medtallet av vekkert. Og hvis nu vi bare lurt etter tog som veren sier, så kommer vi sjekke om at det er en nye støve. Jeg vet ikke hva så ølja negvire. Og ta er det ofte kolfaktoren
som är det viktigaste. Som är avgörande att man är penast. Det är så trust att låta när man ska vara penast, klokast, skjutast, stuttligast, smartast, stärskast och kunde bli vi. Och om så är att man är helt uppe på toppen, så är man här bara en luttla löte, så får man neråt och så vill man överhala av omkring öron. Men det är slett inte så lös. Det är helt örvuse som Gud skapte oss. Vi är skapt så lös att vi kunde ha samband med han, och vi tar en eviga sal, och han har givit oss ett särskilt plats i skaparna versen. Och det säger ordentligt nekv om okkara vir, at han offrar sin øynbarna son att bjerga okkon fra fortaping, at han døye for te og med. Så hver er du, skal enda nå, men så hver er du som kjenner Jesus? Hva sørst du neste fer du hikker i spekle og føler det som en deian hund? Jeg håper at du sørst det som god ser, så elsker jeg dyra kjepta baden. Og det kunne vi ødel være. Vi har ødel finnet luktende tilbå som Mephibosheth fikk, bare vi fra en nekv bedre konj. Men du måste komma till hans herre. Han nöjer dig inte. Du måste välja han. Du måste välja att ta emot honom. Du måste välja att trycka Jesus. Och han öjer ett rukt liv till dig. Och en dag så ska du möta honom. Och ingen av oss släpper undan. Om vi vilja det eller inte. Och det enaste som för att ha tydning till att du först möta honom är om du är hansara eller inte. Du kan stäcka emot Jesus och bara nu, men du sitter här. Du behöver inte säga något, och du behöver inte snacka vid något. Du kan bara stäcka emot honom. Men hvis du är ho och hvis du bruk för att håsa vid omkran, så är det bönarum och pja, så kan du färra på. Och här är det flöjre som vilja att håsa vid det. Bäge om att vara frälst och frälstor, men också hvis det är ett eller annat som god tåsar vi till om. Vi kommer bara till Jesus öjna för att vara frälst. Men vi må komma till hans herra ommator, tjöck någon allt och är liv. Så det är min bön att du kommer till hans herra och kvällt. Att du kommer till hans herra, inte för att vara frälstor, eller för att minnas hver du erst och i honom. Så läs att du först att kunna leva ditt liv som han inte för det. Amen. Tack för Monica. Det är så fantastiskt att huxa att God han säger att han Jesus, så vi har inte skammast. Även i kväll till vi är och gärna sjunger vi I'm a child of God. Jag kan säga för mitt och mitt kommande att är barn Guds och har två tider out here. Hvis du ikke tider out here, så vill jag etcha dig till att ta en out here kväll och göra hetta kvällte till ett vändpunkt i tekra liv. Som Monica säger så är det bönar om pja och här näck som ordla väl till man tar sig så får jag äntligen bruka. Vi får att synja några sanger nu, och första sanger vi får synja är det sagt att Jesus är min bror.
spillende sjanger som gjør det det godt sen. Og han gjør det til flesta stedene, og han ødelegge år, så det er ikke en dialog som år, om jeg synes.
tar du är ända. Ja. Ska ända. Och jag vill hålla sig att tusen tack för allt det som vi har hört idag och ja, hur så väl vi vill påka ja Jesus och Guds nöje. Ja, vi får be. Jag tackar Gud för detta kvällte och tack för den goda bådskapen som vi döja. Och här, tack för den bådskapen om att det är vän för jocken och att det är ta lyfte att du älskar jocken och älskar jocken mer vid vår syndare såna är vad du valde att sända så till att dödja för jocken och tack Jesus att du valde att ta kockara syndra till krossen och att säkra dig igen och att vi är fullkomliga rön och frälst ut här och att vi nu har ett liv och att det här livet långt är börjat det och be om oss hjälp och att så är det också syns att ge våra liv till dig och hjälp och att minna oss efter en av bådskapen är att to är steg för oss och vi är frälst vid trygg till inte av oss av verskon men till att tryckt offer är något gott och det bär vi trygg och hjälp oss livet och inte jag vill tacka dig för allt det ja, allt det som du har förstått vi oss nu måste signa kväll och göra vi inte måste signa dräcka munnen och samvara nattarna och be om att man får oss välkomna och hjälpa oss att vara gå kan annan lyckas du vara gå i oss i Jesu namn, amen. Ja, jeg skal bare ha løsninger. Tusen takk for Monica og Salmon og Mike. Rocky tycker. Ja, nu är det här så att för kvällt. Men stämningen är värre än så livet. Akkurat börja. Woo! Ja, det var en där att morgon. Och det var det ungdomsmöte klockan 8. Och det var det tvärlöter. Det var en förra började klockan 8 och då sätter började klockan 12. Och ja, det var en spännande skrona. Det var Högni Hansen som var att tala om kvart gärstu. Det var en i morgon. Och ja, så blir det om att komma i morgon och be äntligen att komma vi och sitta alla ställen och lägga ut på Instagram och Facebook och allt det som det då. Och ja, det var drama och Högni Hansen och det är gott. Och så är det lärdagen. Det var en seminar här på klockan 2, 14:00. Och vi får bara veta om det morgon GD, men det skulle melda dig till att det var dövre och så kaka och kaffe och så där. Bara så det vet jag hur det skulle göra så där. Så bara det kommer 17 kanske kväll eller morgon om Gusti melda dig till. Och det vill man inte kunna färra till oss. Det var jag minns inte hur skulle ta sig, men det var rätt för gott. Och ja, så är det dräckamånen är pia i kväll. Upp till trappan här och så ja, till finna det nog. Det är till högre. Och ja, så är det bord sett upp här på en sån standbord och jag vet bara inte finns det så gott plats som möjligt, men helst inte ta för in i salen vi av kaka och så där till att så jag går det upp. Och allt det här. Ja. Så gör med någon. Och när då?